Snyggt. Hur långt tar du här? Vad sa du? 90 meter. 90 meter tar vi då. 56 igen. Mm. Lite sidan med från höger. Håll ut den lite så den kommer in. Vill den hålla? Ja. Bra putt. Ja, Isak. Ja. I väntans tider. Vad ska du tänka på idag? Sätta mycket putter och mycket birdies. Ja. Tredje hålet, cirka 200 meter. Rakt in i vinden. Pinnen på högersidan. Vatten höger och bunker kort. Det blir en svår pinne att komma åt, så jag ska försöka lägga mig lite mer mitt på det. Oj, vad bra. Oj, vad lång. Ja, den blev mitt på pinnen istället. Ja. Bra. Ja. Vad är det här för hål då? Hål 4 blir det. Vatten hela vänster. Inte så långt, men ja, man kan slå upp den lite högre, studsa den in med bandet. Hur långt är det? Den är 24. Om man är där. Om du spelar in där. Du pekar. Här nere, bara nere. Så studsar upp. Ja. Väldigt upplyst. Tur. Åh, vad fint slag. Inget bra. Nej, det ligger på fairway, men det är på fel fairway. Bra. Vad är det här för hål? Till sexan på 3 år. 205 meter spelas idag. Pinnen långt på. Vänstersidan vill man inte vara i. Vi satsar på att spela lite på högersidan. Ha lite mer marginal. Oj, vad fint. Det var riktigt bra du. Lite kort. Men det var fint slag. Bra. Hur tänker du här då? Jag tänker att den måste upp på höger sidan där. Rätt hård upp för motvind. Det kanske är 25 meter putten.
Så, vad säger vi om denna? Ja, tråkig bogey. Men det var förra? Ja. Mycket uppför. Det är nog en 40 meter uppför. Det är nog svårt att se här. Väldigt mycket uppför. Rakt in i vinden. Men det är rätt kort så att man borde ha en wedge kvar. Och du tar... vi testar en drive här. Dålig drive, men den lever. Så att, ja. Lite kort. Vad ska man säga, 15 meter? Kort, ja. Mm. Ser man hur jag ska få den här. Helt par 5. Fick du av min bag. Jag vet inte om du ser den. Hålet går lite dagligen höger. Inte så långt, så jag hoppas på en bra början. Bra slag. Ja. 140 meter med vind. Slå en pitch i tanken. Jag kan slå den här på pinnen. Igår så slog jag en studsa vänster, som väl inte var höger eller vänster, utan på pinnen. Ja, men det här blir ju inte så tokigt. Bra slag. Och vad är det här? Par 4 hål? Yes. Hål 9? Hål 9. Dogleg vänster? Dogleg vänster. Gott. Jättesnyggt.